Och det som inte står med här är också motion parallax och texture gradient. Texture gradient är, det är också ett sånt visuellt fenomen som har att göra med granulariteten i texturer. Så om ni går ut och ni ska ha picknick och så tänkte ni att ni ska hitta den perfekta mjuka gräsmattan och slå ner er på. Så kan ni bara kolla omkring och så bara shit, här är typ grästovor och grus och sten, men shit, där borta, det är bara en mjuk grön linje och så går ni bort dit. Och så är det fortfarande tovigt och stenigt och what the fuck. Men den är precis var, är det grönt, mjukt och fint. Och det har att göra med texture gradient då, att på avstånd så blir texturen mindre och mindre och mindre och mysigare och så ser den ganska slät ut. Motion parallax kan man använda sig av i Rails. I och med att jag har så mycket erfarenhet av det, eller bilspel. Och det har att göra med hur vi uppfattar fart. Det vill säga att föremål som är nära oss passerar snabbare än föremål som är längre bort. Så att ska man ge en känsla av djup så kan man placera, så viktigt att sätta föremål som är i för, eller som är nära spelaren så att man liksom får en ökad fartkänsla. Tar man bort dem så kommer det vara svårare att uppfatta fart. Så hoppar jag in på ett exempel som jag tyvärr inte har någon bild på, men som heter Forced Perspective, som också är en fantastisk grej när det gäller just att lura ögat då med djup. Och det bygger på linjärt perspektiv, som är att man bygger saker, man skewar saker för att få dem att verka högre. Så om jag återigen tar mitt fina föremål här som exempel, så om jag skulle bygga det så här istället så att det smalnade av och då tänkte att det här var otroligt mycket högre och ställde mig här nere, så skulle det verka som att den här blir högre än vad den faktiskt är, eller att höjden är högre än vad den faktiskt är. Disneyland, Main Street USA använder sig av det för att få byggnader att verka större. Man går där längs med deras affärsdistrikt, så är byggnaderna byggda på ett så sätt att de är 100% i storlek på första våningen. De krymper 10% på andra våningen, de krymper 20% på tredje våningen. Och så får man på ett väldigt konstigt sätt intrycket av att de är högre än vad de faktiskt är. Och det går att verkligen använda till precis vad som helst. Det går att, ja, otroligt bra användbart. För att återanknyta till det här med att ögat följer linjer så kan jag dra fram illusioner. Det är Müller-Lyer-illusionen där uppe. Och så har vi någonting som heter Ponzo-illusionen här nere. Müller-Lyer är ju det att de där linjerna där uppe är exakt lika långa. Bara det att de där, eller mittlinjerna då. Men bara för att vi lägger på de här fenorna inåt eller utåt ger det oss intrycket av att den utåtfenor är mycket längre än den andra. Och det går ju att se väldigt tydligt där. Så att vi kan, liksom, vi kan få ett objekt att verka större genom att lura ögat med linjer. För det är bara linjer det handlar om. Att vi på något sätt luras till att följa hela den där istället. På samma sätt så är den här Ponzo-illusionen då som bygger på linjärt perspektiv. De också lurar ögat till att tro att det som har samma storlek där borta måste vara större bara för att linjära perspektivet säger att det måste vara det. Eller här, för den delen. Men nu tänker jag lämna det visuella en liten stund och gå in på gameplay. Och lite så att sätt man kan locka spelare på genom gameplay är ganska beroende på vilket spel det är. Det finns så mycket olika mekaniker så jag kan liksom inte bara rakt av säga att det här är ett bra element att använda eller det här är ett bra element att använda. Men vi kan säga som att det är piska och morot. Piska för att få folk att gå bort från någonting och morot för att locka dit dem. Och så ser det som ett brett koncept någonstans. Som exempel på morot så kan man säga att det är pickups eller det är
det är löfte om gameplay eller det är löfte om story. Det är slutet på banan eller det är andra spelare fungerar jättebra som en morot i multiplayer-spel. Team Fortress 2 eller Lead and Gold Gangs of the Wild West. Där för att ta något exempel bara. För att ser man andra spelare som dessutom rör på sig och sådär, så shit, där händer någonting. De kutar efter. Left 4 Dead, man ser den här konturen av spelare genom geometri och sånt där. Funkar jättebra som uppmaning att hej, vi går dit, det händer något spännande. Istället för att gå bort från dem och så händer absolut ingenting. Som piska så... Man kan säga generellt då bara att piska är, det är någon form av, inte bestraffning, men det kan vara fara, det kan vara tidspress, eller det kan till och med bara vara hotet om fara eller hotet om tidspress, bara en upplevd så att shit, byggnaden rasar faktiskt inte, men det känns som att den kommer göra det. Det är Bioshock 2. Så här, åh shit, nu sprängs det, åh jävlar, och så kan man egentligen ta det ganska lugnt. Men man har den här upplevda tidspressen på sig och det funkar. Och nu lämnar jag det väldigt korta stickspåret på gameplay och hoppar över till platser. För när man bygger en bana så det är otroligt lätt att bara börja tänka layout och tänka rum och tänka att här har jag ett litet rum och där ska det hända något sånt där. Och så bygger jag en korridor och så lägger jag något rum där och så någonting. Och så typ, det finns en bana, det är typ, man har whiteboxat det så att det är bara grå geometri, det är inte något speciellt hett. Men man har liksom tryckt in gameplay och liksom mätt några distanser eller så. Det är tråkigt om det bara får förbli rum. Tänk hellre att man gör en plats. För att tänker vi att vi gör platser istället, då dels så ger vi ett litet underlag till att spelaren faktiskt vet var den är någonstans. Så istället för att jag är i det här stora rummet med lådorna så är jag i lagerlokalen. All right, om jag spelar Team Fortress så säger jag att jag är i lagerlokalen, här händer grejer. Istället för att jag är i det stora rummet med lådorna bredvid det andra rummet med lådorna och kollar höger. Ja, men platser däremot får en naturlig identitet. Jag är på hustaket, jag är i kyrkan. Bra sätt att kommunicera liksom, en plats är, med en egenskap. Liksom. Och förutom att göra det så separerar den också andra delar av banan från varandra. Så att just att vi har inte yttret av... Vi har inte yttret av korridorer, utan de har distinkta olika delar av en bana. Spelaren kan faktiskt känna att vi är på väg någonstans. Jag rör mig framåt i narrativet, jag rör mig framåt i leveln. Jag har kommit till en ny plats. Shit, här har jag aldrig varit. Coolt. Här händer det något spännande. Eller nu kommer jag tillbaka till en plats jag har varit på tidigare. För jag känner igen den. Och man kan också då... man kan också... mycket lättare jobba med en plats när man jobbar med en plats när man tar det från att vara ett rum just ur produktionssynpunkt. Det här rummet med lådorna, vad fan ska jag stoppa in där? Men är det lagerlokalen så bara okej, shit. Vi ska ha ett visst form av ljus till det. Vi ska ha fluorescerande lampor och vi ska ha gaffeltruckar och vi ska ha jag vet inte vad, mer lådor. Och vi ska ha en crowbar och vi ska ha Gordon Freeman och vi ska ha jag vet inte vad. Och man vet ju också att när du befinner dig i lagerlokalen så är det ganska stor sannolikhet att den ligger bredvid lastkajen. Eller ligger i anslutning till fabriken. Eller ligger i anslutning till fikarummet eller till toaletten eller något sånt där. Så att när du vet ungefär vad du kan förvänta dig av en plats också. Och vad du kan förvänta dig av intilliggande platser. Och det kan man ju använda absolut i motsatt syfte och stoppa in en, jag vet inte vad, en alien farm i rummet som angränsar till det här lagerlokalen. För att vi förväntar oss inte det. Vi kan skapa väldigt starka sådana kontraster däremellan i så fall. Lagerlokal kanske inte är så himla upphetsande, men ett dagis kanske är lite värre.
Och återigen, World of Warcraft bygger väldigt mycket på det här med att liksom, skapa tydliga, identifierbara platser, köra färgschemat, köra alltihopa. Man vet att man har tagit sig bort från ett ställe. Just de här övergångarna mellan platser också får man faktiskt inte glömma bort. Det finns liksom ingen död yta i ett spel, utan en korridor är inte bara en korridor, utan det ska liksom vara en möjlighet för när spelen förflyttar sig och gör saker där. Se det som en plats istället för en transportsträcka. Och om du inte kan komma på en bra plats, se det som en övergång mellan platser. Så att du kan, liksom, kan man säga, fejda ut de här platserna mellan varandra. Så det inte bara blir såna tydliga hack. Så att gå från det här till det här. Utan istället att vi har nog någon form av brun sten som går mot grön stenen. Och så blir det inte lika chockartat. Om man inte typ teleporteras eller något sånt. Och just övergångarna då som är så otroligt viktiga. Och kan man ju också använda som knutpunkter. Och någonting som ni säkert känner till också är det när man pratar om hubbar. Som nav i ett hjul. Där det är egentligen en plats där man har... Där man har ett val, man har ett vägval. Man kan se sina val ganska tydligt, vad man kan göra där. Liksom en plats där man kan besluta vad man ska göra. Det är typ en hubb. Och de här hubbarna funkar som bäst när man har bra siktlinjer mot andra föremål. Eller mot platser som är längre bort. Och siktlinjer är... Det är ju såklart någonting jag ser där borta. Men det ska ju helst vara alignat med två olika objekt. Så att jag och flaskan bildar en linje utifrån en tänkt betraktare där borta. Så det tillskrivs som lite mer betydande plats. Just det här att vi upplever att vi har någon sorts koppling. Det låter lite knasigt och lite... konstigt symboliskt och sånt där, men mycket av såna traditionella byggnader, typ kyrkor och sånt där, är uppbyggda just det här med siktlinjer. Och exemplet tidigare från Half-Life 2, där man har någonting i förgrunden, jag tror det var en klocka eller något sånt där, som också hjälpte till att bilda en siktlinje då mot den här stora skylten. Det är också så här, på något sätt så sätts det så att, oh shit, det här var lite mer betydande. Det man kan använda som sätt att fokusera mot är någonting som kallas för Weenie. Och Weenie är ett begrepp myntat utav Walt Disney. Det är mycket Disney nu. Och det grundar sig i någonting som är attraktivt på håll som lockar en spelare, som lockar en person. Just i Walt Disneys fall så älskade han varmkorv. Och därför kallade han det här för Weenie, det här fenomenet då, där man har någonting som är stort och lockande, som en stor dragningskraft på människor just då från hubbar. Klassiska exemplet är Törnrosaslottet som finns i sådana parker, som är väldigt, väldigt stort, visuellt tydligt, och så säger att shit, här borta, här finns det någonting, här händer någonting. Det är målat i klara, fina färger, bygger på chromophilic behavior, och sen utformningen på det säger också såklart vad det är för något som man kan uppleva. Så mjuka färger, eller mjuka former och varma färger säger någonstans att det är något mysigt kanske som kommer hända borta. Medan bruten siluett med mycket, mycket kanter och taggar och målat i mörkt upplevs då kanske mer som farofyllt. Här är exemplet då på line of sight. Vi har en weenie där i bakgrunden. Ja, man använder inte ordet weenie. Jag använder aldrig när jag jobbar. Det är bara för att beskriva det här fenomenet. Annars blir det nog bara det stora slottet som man fokuserar på i så fall. Så det är otroligt stor dragningskraft. Och för den delen ska jag bara påpeka att det händer väldigt mycket i den här bilden med de här sakerna som jag pratade om tidigare. Vi har linjerna återigen som går längs med byggnadens kanter. Vi har ju en symmetri i bilden också.
som gör att mittpunkten blir mycket mer, intressant, och speciellt när man står mitt rakt på. Det är lite otydligt att se, men mittenportalen på den här är lite större än den där. Dels för att rama in det här slottet och dels för att göra det lite större och lite mer attraktivt att gå den vägen. Nu är det svartvitt, men vi kan ju anta att det är gröna träd och buskage där borta. Återigen någonting, klara färger som kommer locka en framåt. Och dessutom så ljuset kommer ju in härifrån. Så återigen, vi rör oss mot ljus. Vi ser vad nästa bild är. Half-Life 2, Weenie, stora tornet. Återkommer i hela spelet. Det är ett löfte om vad som kommer hända. Ja, så att jag antar att ni alla har kört Half-Life 2. Så att, de använder sig det också. Det är inte bara helt någonting påhittat. Jag har sett att det finns tendenser till att man gör så även i spel. Och i vanliga fall så är det här någonting som man ser som en studie som var just på museibesökare. Och det första där är områden med ljus och färg. Det bygger ju på photophilic behavior och chromophilic behavior. Vi dras till ställen som är ljusa och har lite färg i sig. Vi har någonting som heter entry response, som är vi väljer oftast den största ingången vi kan hitta om vi ska gå in i något okänt ställe. Stor, upplyst, och kanske att det beror på då att vi vill ha det här otrygga. Vi vill komma bort från det här otrygga och att vara på ett nytt ställe, så att vi tar den stora ingången, för att där har vi gott om manöverutrymme ifall det skulle hända någonting. Och återigen då, ljust för att det upplevs som mindre hotfullt. Men det är en sån tendens som verkar finnas, att stora ingångar som är väl upplysta, där kommer folk oftast ta sig igenom. Speciellt om det då finns några andra ingångar som inte är det. Sen finns någonting som heter högerregeln, som är det är lite konstigt, men om det är likvärdiga alternativ på gäng ingångar så har vi en tendens att välja den som är åt höger. Och de är typ lika stora dörrar, entrédörrarna, jag vet inte var, om det finns tre stycken till något ställe, så har vi en tendens att välja den till höger. Vi har också en tendens att när vi väl har tagit den högra dörren så tar vi till höger och följer höger vägg. Speciellt då om det är i utställningssammanhang eller så. Men man ska inte ta det som en absolut sanning att det är så. Men bara så ni är medvetna om det, att höger är ett fenomen som förekommer i spel. Och det går ju såklart att arbeta bort det genom att göra den vänstra ingången mycket ljusare och mycket trevligare och jobba med andra saker som man bryter det här. Och jag börjar närma mig slutet nu. På sätt som man kan bryta det på är genom barriärer. Barriärer kan antingen vara solida eller så kan de vara jag hade blandat ihop bilderna. Här ser vi ett bra exempel också på hur vi i Half-Life 2 då vilken väg som är den trevliga att ta. Vi har en massa barriärer här borta som blockerar vår väg. Där borta är ett mörkt stort utrymme med en vakt framför. Vi har tidigare lärt oss att vakter är ganska elaka, så vi kommer nog inte försöka den vägen. Här har vi då utgång till vänster, så, som dessutom har ett ljus, eller en ljuskälla som suger uppmärksamheten mot sig. Och till råga på allt så är det faktiskt en AI-person där som bara kutar ut dit. Så att vi kan följa efter den. Det är lite rörelse bort ditåt. Men för att komma in på barriärer då, så det här är Bondiska palatset i Stockholm. Det är högsta domstolen. Och det är helt grymt ur just level design-synpunkt. För att de har gjort det skitsnyggt. Jag antar att ni kan se var ingången är. Det är den stora dörren som är målad i klara färger som vi har. Ska vi peka? Vi har trappor som går så.
riktar blicken inåt där. Vi har ingången till hela alltihopa. Där, så vi får verkligen sån line of sight mot den. Och någonting som inte syns lika tydligt här är att de har jobbat med då, stensättningen på marken. Så vi har härifrån är det faktiskt bara är det bara kullerstenar. Men hitåt, ut mot de här trapporna, är det plattor lagda. Och, vilket gör att vi pushas åt det ena eller andra hållet. Till råga på allt så har de satt upp en minimap här. Det är en layout på hur den här innergården ser ut. Och det är utmarkerat vad som är ingångar och för den som bara vill ha en liten karta. Men återigen då, bara för att ta det här med barriärer då, så solida barriärer, det är någonting som man faktiskt fysiskt inte kan gå in i och som du visuellt inte kan se igenom. Det är en vägg eller en mur eller någonting. Och det säger sig självt att det är en väldigt effektiv barriär. Men man kan också jobba med transparenta barriärer som är sådana som vi inte kan fysiskt gå igenom, men vi kan se igenom dem. Så galler, fönster, vatten, det är sånt som vi kan använda för att hinta om att om en ny plats eller nytt område, medan vi sagt inte kan ta oss igenom. Och det funkar väldigt, väldigt effektivt just när man ska röra sig från en plats till en annan. Det finns också som ett tredje och fjärde barriär. Jag kan ta den sista först, den är inte lika intressant. Det är stora avstånd, det är en ganska bra barriär. Typ djupa hål, höga berg, sånt som typ, eller kanske inte höga berg men djupa hål i vilket fall, avgrunder. Det är sånt som, det är ingen solid begränsning i sig, men vi kan inte ta sig över. Men något som är jävligt coolt är antydda barriärer. Som är lite också så som vi fungerar när vi är ute och går. Vi, inte riktigt att vi följer linjer, men nästan. Vi rättar oss typ efter vägar. Och vi rättar oss efter linjer, typ dragna linjer längs med vägen. Eller linjer som markerar en bana i en sporthall. Vi har en tendens att rätta oss efter de här linjerna, ganska omedvetet tror jag. Bara tidigare i sommar så var jag på Nils Eriksson-terminalen i Göteborg. Och så var det, liksom satt där och tog en kopp te och liksom började kolla på folk. Och så bara, shit fan, de går jävligt konstigt liksom. Det är mycket folk, men alla rör sig liksom likadant. Och då, på golvet så var det draget. Liksom. Det var draget linjer från ena änden av terminalen till den andra där tåget var. Och det hade lite korsande linjer som var vid utgångar och sånt där. Och folk följde de här och rättade sig efter dem. Och de kan ju gå precis hur de vill in i den här terminalen. Ingenting som säger att de inte kan säga, men fan, jag ska gå till mitt tåg, jag går snett. Men de gör inte det. De gick efter linjen, på den korsande, tar de en 90-graderssving. Det är väldigt galet, men vi följer sånt. Jättebra att använda sig av. Team Fortress 2, Red and Gold, vi kör tågspår. Leder från ena änden av en bas till en annan. Det är ingenting som är så här jättespännande geometriskt sett. Men det är en linje som är dragen, det är en väg som är dragen. Vi följer den. Vi följer den gärna. Och ska vi se om de har... Det här är egentligen avslutningsbilden, men vi tar det här. För den är otroligt fint citat från en psykolog som heter Skinner. Som gjorde Skinnerboxen, blev han känd för. Det var behaviorism som han studerade. Som var här. Han byggde på Pavlovs teorier. Och någonstans sa att man kan styra människor, eller i det här fallet vita möss, genom att sätta dem i en låda och sen så ge dem mat när de trampar på en pedal. Och liksom att världen kan ge oss ett beteende. Och det är inte så att bara att vi sätter vår prägel på världen, utan vi uppför oss som världen säger åt oss att vi kan göra också. Det här är radikal behaviorism i och för sig. Så då den är inte speciellt så här ansedd. Men det är ett roligt citat och jag tror att det ligger ett visst korn av sanning i det. Men nu när man använt sig av alla de här reglerna för att förhoppningsvis bygga ihop en perfekt bana som är liksom the shit,
så är det bra att testa den också så att den verkligen är det. Och det absolut, absolut bästa sättet att få feedback i ett spel överhuvudtaget är att använda fokustester. Jag svär på det any day. Fokustester är bara att ta personer som aldrig har spelat spelet tidigare, sätt dem framför spelet och så låt dem spela med någon sorts syfte, någon sorts urval av banor eller urval på det man ska testa. Och antingen kan man göra det genom så här formella intervjuer efteråt eller be dem att fylla i ett formulär eller jag vet inte, ha någon gruppdiskussion kring det. Men det bästa sättet att lära sig, det är att stå bakom, vara knäpptyst och anteckna. Och liksom svara inte på frågor om det inte är direkta uppmaningar. Så typ, shit, jag kommer verkligen inte ihåg vad kontrollen är. Så skriv ner, kontrollen är svårbegriplig, förklara. Och sen fortsätt anteckna. Man lär sig otroligt, otroligt, otroligt mycket. Jag kommer pusha för att man ska testa regelbundet i alla projekt som jag kommer jobba på framöver. Det är otroligt, otroligt givande och det är synd att om det kommer väldigt sent i ett projekt för att man upptäcker de svårigheter och de lite grann, man kan måla in sig i någon sorts hörn av enfaldighet och man tror att allting är bra och sen så märker man att man har ett korthus som bara fallit sönder. Lite grann med mekaniker kring, jag vet inte, mekaniker kring alla spel jag jobbat på, där vi har gjort fokustester, så har det varit så att någonting som vi har tyckt var självklart har varit otroligt, otroligt svårt. Och det är inget konstigt med det, men fokustesta är verkligen the shit. Och även där så vill jag ge ett citat från John Hensch, som John Hensch var Walt Disneys henchman. Och jobbade väldigt tätt med honom. Och han var någon sorts, de kallar det för imagineer, vilket är ett litet pretto ord. Men det är imagination och engineer ihopslaget. Och det är det man kallar dem som utformar deras nyhetsparker. Men han hade en sån liten story att berätta i någon bok. Och det var faktiskt ett ganska talande exempel på en bra inställning till spel. Och det var att när de öppnade Disneyland så gick han och Walt Disney runt där. Och bara, ja men det här ser väl coolt ut. Och sen så kom det fram en trädgårdsmästare och sa att vi måste göra någonting. De här gästerna, de går ju genom mina rabatter. Liksom, vi får sätta upp en skylt eller någonting. Och bara Walt Disney då svarade att nej, vi ska stenlägga den där vägen. För att om gästerna har beslutat sig för att ta den vägen så har de antagligen en ganska bra anledning till att göra det. Så rätta det efter dem. Det är ganska fina visdomsord från skaparen av Musse Pigg och allt världens hemskheter. Men som absolut nästan sist, när det gäller fokustester också, så bara kom ihåg det att det är en väldigt speciell situation man sätter de här testarna i. De får komma och testa ett spel som man har gjort. De kommer antagligen ha väldigt positiv feedback eller väldigt negativ feedback, eller de kanske vill påverka spelets utformning, eller de kanske bara tycker det är jävligt coolt att vara där och liksom lana ihop. Så att det är inte en liksom de facto riktig situation av när någon sitter hemma i soffan själv och spelar spel. Och det är nog ganska svårt att komma till den typen av tester när man faktiskt ska stå bakom och anteckna. Men bara ha det i åtanke, även om det är, man får lätt oftast lite mer negativa eller lite mer positiva svar eller svar när man frågar ut dem om det var roligt eller inte. Eller saker och ting de blir frustrerade över. Men anteckna deras beteende går alldeles utmärkt. Troligtvis om de inte bara försöker gå in för att breaka någonting så motsvarar väl typ hur de skulle spela annars. Men självklart med allt det här som jag har sagt så alltså man kan bara göra så mycket som projektet tillåter. Man kan inte göra allt. Jag kan inte göra allt det här i ett spel från början till slut. Det är svårt. Det är tajt med en budget. Det är svårt med tiden. Man har så mycket annat. Mycket av det här kan hamna på polishfaser i slutet, dumt nog. Men och då blir det ju så att någonstans måste man faktiskt släppa spelet. Någonstans måste det ut till konsumenterna. Och det har inte jag någon inflytande över. Jag kan inte bara ändra saker i sista sekunden. För att det ska QA testas. Oftast externt. Sen så ska det gå igenom de här certifierings
kontrollerna hos Microsoft eller hos Sony. Sorry. Och så, jag menar, får vi inte ut spelet så får inte vi in några pengar. Det är någonstans den där krassa, dumma verkligheten. Men vi har släppt spel som inte är helt 100% nöjda med, men någonstans måste man släppa dem. Så att, liksom, försök att göra så mycket ni kan. Liksom. Men man måste någonstans ha det här. Man måste kunna släppa ett kärt barn man har jobbat med i, vet inte hur länge, eller ett par månader liksom, och blivit personligt engagerad i. Bara för att någonstans, det är en business också. Det är det brödföda. Så att, bara tänk på det. Liksom, man kan inte göra allt. Men det är bra om man försöker. Fan, vilka fina avslutningsord det där blev. För nu är det faktiskt slut. Till och med så att jag skrev slut i mina papper. Och jag vet inte. Det är frågor, kommentarer. Har jag... Go! Jag är lite intresserad av hur processen ser ut när ni bygger banor på Fat Shark. Alltså, vart börjar ni? Hur börjar du med en level? Får du ifrån en chef ett narrativ som ska förmedlas eller bara någonting ni vill ha med i multiplayerbana? Eller liksom, hur ser den processen ut? Hur planlägger du en level? Det är... I och med att Fat Shark just är ett väldigt litet företag, så vi är alla ganska bra involverade i de processerna när det gäller att ta fram layout och bestämma element i de här banorna. Så att oftast börjar det med en diskussion med game designer och med liksom leadsen för avdelningarna och från en writer. Nu är jag lead level designer, så jag kan påverka ganska mycket och säga, har väldigt stor inflytande över vad jag tycker är roligt och så. Men annars är det väl hos oss är det en diskussion. Därefter så har man tid så kan man köra och skissa upp det på papper för att reda ut svårigheterna där. Men oftast så funkar det ganska bra med de tools som vi har nu i vilket fall att bara börja whiteboxa på direkten. Och det är att placera geometri, alltså att bygga upp, jag vet inte vad whiteboxing är. Whiteboxing är när man bygger upp med enkel geometri en bana bara för att kunna sätta gameplay. Så det ser för jävligt ut. Men ett gameplay kan funka lika bra i ett rum som är byggt med, eller en plats då, som är byggd med gråa boxar som ett som är byggt med final art. Man får väl se någonstans att förutom styrningsdelen där som grafik tillför, så grafik i sig tillför inte gameplay. Det förhöjer upplevelsen enormt, enormt mycket. Man kan inte nog understryka hur viktigt art är. Men det är separerat från gameplay. Så att mycket av det här jobbet, mycket av problemen redar man ut redan på whiteboxningsnivån då. Unreal har ganska bra sånt med BSP-block som man kan bygga upp med. Snabb process. Vi kör oftast att antingen att man bygger geometri själv och sen så ger vidare till artister då. Eller att vi bara bygger enligt metergrid med fasta block. Jag tror att jag svarade på frågan. Ja, det tror jag också. Det var lite lurigt där. Jag fortsätter fråga på samma. Så det är lead design eller lead level designen som är den som bestämmer level designen. Ni har inte en designer som sitter över och säger det här är det jag vill ha. Det är nog en... Det är samråd, samspel. Men annars... Som ett sorts förenklat eller kort svar, så ja, level designen är den som bestämmer utformandet av leveln. Game designen ska ju självklart säga om det är några speciella mekaniker eller sånt som ska med in, eller för den delen vilka förutsättningar banan har. Liksom någonstans bestämma ramverket kring banan. Vad ska karaktären kunna göra där? Vad har den för utrustning eller vad är det för vapen om vi tänker ett vanligt shooter-spel. Men utifrån, eller vilka fiender ska man möta. Men utifrån det så är det hos oss fritt att komma på bra idéer. Hur bygger du upp ett hinder för spelaren om du ska hitta en power-up eller ett superweapon? Ett hinder?
Ah. Ja, det är lite intressant. Om vi tar Bionic Commando som exempel, så det är plattformsspel från sidan. Och det är ju verkligen byggt skärm för skärm. Kan man säga. Man kan se det hela som en serie med en serie av bilder. Och jag vill på något sätt säga att varje bild då som vi ser på skärmen ska innehålla då den informationen som krävs för att spelen ska besluta att de ska ta något svart. Just i det här fallet med att vi säger att jag har placerat en power-up på en plattform som är över spelaren men ur bild, så skulle jag definitivt använda mig av linjer, som till exempel i form av stolpar, bara för att leda blicken uppåt, även om det klipps där uppe liksom i skärmens överkant, så att man vet att någonting började här på marken där jag står och det fortsätter uppåt. Sen kan man även fortsätta där och säga att man kan bygga på med en fiende där, någonting som rör sig och som dessutom utlovar gameplay, eller att man kan sätta någonting som är animerat. Ett fläktutblås funkar jättebra med partiklar som bara tillför någonting som rör sig. Oftast är det en kombination av alla det här, så dessutom ett ljus på det, eller ifall de inte har stängt av ljudet, ett ljud på det. Och faktiskt har vi börjat använda oss av skyltar. Pilar är ju så här fantastiskt bra också. Och återigen, bygg hellre för tydligt i början. Stora röda pilar funkar jättebra. Ta bort dem sen och liksom ersätt med något annat, men till en början så kan man börja så. More. Du var lite före. Ja. Bara så här, vilken level som har släppts är du mest stolt över? Om jag skulle spela något spel för att titta på någonting du har gjort. Vad är din yrkesstolthet någonstans? Wow. Shit, vad svårt. Vilken oförberedd fråga. Jag tror att rent gameplaymässigt är det lite svårt. För att även om jag är väldigt stolt över de banor jag har lagt ner tid på, speciellt de nu senare i tiden än annars, så jag kan bli ganska trött på det spelet jag gör. Att framför på slutet så blir man så där, herregud, låt mig inte spela Lead and Gold vad jag än gör. Och framförallt inte den här banan som jag har byggt. Jag kan varenda jävla penal av den. Skittråkigt. Men jag är väldigt nöjd snarare över min och de som jag jobbade med. Våran insats på Just Cause 2. Då vi populerade världen. Det var otroligt stor uppgift att göra. Det skulle ha varit en algoritmisk uträkningsmaskin som plottade ut alla städer och kopplade ihop alla vägar och ploppade ut lyxstolpar och gameplay. Och det var en sån här fantastisk maskin som inte existerade. Så att vi fyra kom in som damage control, som praktikanter, och fick sen ersättning. Det är perfekt praktikant att göra, någonting som är hyfsat enformigt och som tar väldigt lång tid. Så att vi var bara grunts. Men vi lyckades och vi gjorde jävligt mycket utav världen. Och den insatsen måste jag säga att jag är väldigt stolt över. Vi fick ihop det och det var liksom inte så att oddsen var inte med oss överhuvudtaget. Och speciellt inte på Just Cause 2. Men det är nog faktiskt mest stolt över. Sen är jag också lite stolt över att vi gjorde Railsen till Terminator, som faktiskt har sagt i recensioner att det var det bästa med spelet. Så jag måste säga att det är lite så här, det är lite värmande. Eller, du hade en fråga först. Jag tänker lite på 3D och sådana grejer som har pratat väldigt mycket nu. Alltså glasögon typ. Vi börjar kika på att göra spel med 3D-stöd. Vi har ett företag som sitter hos oss som jobbar med oss, som heter BitSquid. Ni kanske har sett någon tech-demo som kom för några månader sedan
som heter Stone Giant, som var lite av Nvidias Nvidias push då för att just promota den här 3D-tekniken. De sitter hos oss, de som gjorde det demot liksom. Det är gjort med våra art resources och sånt där också. Vi kommer definitivt börja jobba med det. Jag vet inte riktigt vad det kommer innebära för spännande möjligheter, men ja, fan, det är lurigt. Jag har inte spelat något 3D-spel tidigare. Jag har ingen aning om. Det blir skitspännande när DS:et kommer. Se vad som händer då. Så, tyvärr får jag säga att jag kan inte riktigt svara på den frågan. Absolut, det är verkligen A och O, och det gäller framförallt på fokustester när man gör dem. Fokustesta mot målgruppen. Först och främst måste man ju bestämma vad målgruppen faktiskt är någonting, eller är för någonting. Det är lite fel att utgå alltid från en själv som målgrupp. För man själv är faktiskt kanske inte det. Man måste ta hänsyn just då till de som det riktar sig mot. Det blir problem med det, och det är egentligen bara så som effektiv testning kan visa om man har gjort någonting för svårt eller för lätt. Tror jag nämnde tidigare att jag har jobbat på barnspel. Det gjorde jag när jag jobbade som grafiker på Oblivion. Det var lite så jag kom in på level design, för jag började jobba som level artist där på just det spelet. Som heter Starshine Legacy, ifall ni någonsin skulle leta upp det, som var ett fantastiskt mysigt spel som... Där målgruppen var till en bokklubb då, så var hästintresserade tjejer i åldern 7-13. Så väldigt så specifik målgrupp. Och jag var inte den målgruppen, och jag liksom, vi designade det spelet utan någon form av testning eller utformade arter. Och det var ju verkligen helt fel, visade sig. När vi läste recensioner och sånt efteråt, så var det så här, jo, men det är jättefint och jättemysigt det här liksom, men tror du inte att ungarna hackade spelet och sen krånglade sig ur på områden som de inte skulle vara på? Bara för att de kunde få rida. Rida obehindrat liksom, och så bara shit. Om man hoppar över det här staketet här, då kan du liksom bara få göra det du vill göra. Det hade inte vi någon koll på. Vi tänkte så att ja, men de ska uppleva story, det ska vara lite spännande och de ska få trycka på knappar. Men det var inte riktigt rätt. Så det är ju... den farliga delen av att inte se målgruppen. Men ja, det är sjukt viktigt. Och man får också tänka på att när man designar själv så blir man expert på sitt eget spel. Man blir en hardcore gamer bara för att man utvecklar det. Jag är en, kan nog säga ganska lugnt, att jag är hyfsat bra på att spela Bionic Commando Rearmed 2. Men det betyder inte att min skill level ska sätta nivån för en casual spelare. Eller för en som vill spela på Easy på den delen. Min skillnivå kommer ju vara för folk som har spelat spelet då i, vad det nu blir, 8 månaders utvecklingstidsmässigt. Jag tror inte att det är någon som kommer komma upp i det riktigt. Men de finns, men inte de jag ska catera åt, för det är inte vår målgrupp. De kommer också finnas där. Deras behov kommer tillgodoses på annat sätt. Men just för vår målgrupp så måste man ta det lugnt. Det är skitintressant. Jag vet inte. Ingen vet varför det är så. Troligtvis kan det vara för att man är högerhänt. Men det behöver inte vara kopplat till just så här, någon form av högertrafik eller så. Jag tror man säger att det bör vara för att det är höger, för att man är högerhänt. Men jag har inte riktigt fått något bra svar på det. Jag tror det. Det är väldigt vänster. Jag är alltid vänster. Jag är 38 år. Det är alltid fel. More. Det var en ganska tråkig fråga, men vad är typiska nybörjare i design i stad? Du ser ofta
Får tänka efter lite, men det har lite att göra med att bygga rörigt, inte vägleda spelare. Inte tänka på det överhuvudtaget som att vägleda spelare. Just det här att man blir expert på sitt eget spel. Man vet själv hur det ska spelas, så det är väldigt svårt att uppfatta hur andra spelar det. Jag skulle säga att det absolut största problemet med att börja med att bygga någon sorts level design grej från början, det är att man inte testar det nog tillräckligt på andra spelare. Gör man det så tror jag att allt det här kommer. Alla sådana misstag man gör, alltså man får lov att göra dem, men man måste iterera genom att testa. Och ja, testning. Tack ska du ha. Ja.